Jag avvaktar med att skjuta för den kommer att trilla i vattnet. Den här sitter ju dumt till. Kommer att trilla i vattnet. Det ser vi. Jag kan skjuta den. Då kommer den trilla i vattnet. Så jag hoppas att han glider så att vi kanske tar den. Det var en vind. Välkomna till ett nytt avsnitt av Bra jakt. Idag är vi ute och jagar bäver. Vi hann inte komma särskilt långt innan vi såg en bäver sitta på land på ungefär 100 meter. Och sen hoppade den i vattnet och simma och gick upp och gick ner och simma som de ofta gör. Så har de missbedömt, jag har gränsen ganska nära så att vi skulle gå ner till den och gå upp. Och så snurrade vinden lite och då blev det typiskt att de går ut och lägger sig och hovrar i vattnet och lyfter på näsan. Så. Den fick du inte supertydlig koll på, för då brukar de slå med svansen som en varningssignal. Men han blev lite anade oråd och dök, och då från simmade han åt vilket håll simmade han. Så vi gick ner och hämtade lite vind och nu smyger vi efter och ser om den har kommit upp på land igen. När man jagar så här längs med en å, då blir det ofta lägen när de kommer nära i vattnet, för de ser dåligt bävern. De har en bra näsa, vilket vi fick se nu, men att skjuta i vattnet det är svårt. Det är inte mycket som sticker upp över vattnet. Ofta går ju bössan lite lågt på nära hållet, för man kanske har skjutit in den på 80-100 meter. Och bävern sjunker tyvärr väldigt ofta om man skjuter i vattnet. Så att föredra så här när man är nära land hela tiden, för den går ofta upp och äter, det är att hänga på, släppa upp dem på land några meter och skjuta så att man får dem på plats på land.
En av fördelarna med att vara ute så här stor del av året, framförallt nu på våren, bäverjakten och sen lite senare på sommaren, i början på sommaren med vildsvinen, att man får ju koll på bockarna. Det kommer en äldre bock och jagade en yngre bock. Så att det är kul att börja liksom nu reka vad man har för bockar och kunna göra lite bedömningar vilka man ska skjuta till hösten. För er som är lite observanta, eller behöver inte vara särskilt observant för att se, men så det är ju samma 505 Sauer 505, men där jag satt på en träkolv. Det är ju ett modulärt system där man kan byta kolv, framstock, piper. Nu har jag satt på träkolven för att jag kan och att jag tycker att det är trevligt att jaga med när man går och pyrschar så här en liten träbit istället för kolfiber. Så att idag blev det träkolv när det var bäverjakt. Då var det en ny morgon och idag är lite varmare. Det är inte minusgrader i alla fall. Våren har kommit. Det är ju slutet på april och nu blir ju bävrarna allt mer aktiva ute och äta örter och små rötter och grönt som växer i strandkanten. Så nu är vi oss ute i det här området igen där vi såg bäver sist. För att där vet vi att det finns flera bävrar. Ja, de verkar gå upp där. Hade vi tur. När vi knappt kom ur bilen och gick ner till vi skulle så kom det 2 bävrar simmande. Vinden är lurig så här längs med vattnet och det är lite kanaliserande. Det är otroligt viktigt att hålla koll på vinden. För man ser väldigt dåligt med sina små ögon. Men om man har en bra näsa så är det tur att de passerar under bron här, 2 stycken. Nu har de gått upp på land och smyger vi upp i rätt vind. Ska se om vi kan komma ihåg.
Det är till att springa runt så att den inte sjunker ännu. Då får man avslöja sin kondition. Här har vi det. Här har vi den lilla bävern. Ja, det blev ju en snabb start på morgonen här. Det här är inte alls ett ovanligt scenario när det är bäverjakt här längs med vattendrag, så att de ska upp, äta lite, gå ner, upp. Svårt att bestämma sig, sitter en kort stund. Så att det gäller att ha koll på vinden som vi gjorde här. Och som ni ser har de ju väldigt små ögon, bävern. De ser ganska dåligt, skulle jag vilja påstå. Men hör helt okej. Men har ju en fantastisk näsa. Man kan ju se när de kommer i vattnet hur de guppar med huvudet så här och luktar. Och stannar de och står stilla, och då vet man att då är det antingen kommer det karaktäristiska slaget när de slår med svansen, eller dyker och bara försvinner. Lite speciellt med bävrarna är ju att deras tänder växer hela tiden, så att de måste gnaga för att det är väl inte bara, de okynnesgnager väl inte bara därför, men de växer hela tiden, så att därför måste de gnaga för att de ska bli för långa. Och här ser vi spår av slagsmål, skulle jag tro. Han har fått sig ett rejält bit i svansen. Jättefint. Här är ett område där vi har lite problem med bävern faktiskt. För att även om de är roliga att ha så ställer de faktiskt till med en del bekymmer bitvis. Och här bygger de bo i den här åvallen, så att vi har fått den att gå sönder flera gånger och läcka ut på fälten. Så att här ligger vi på bävern lite hårdare, så att eftersom vi såg 2 stycken så fortsätter vi upp och ser om den andra inte är kvar längre upp, men vi kan skjuta den också. Det här är en ganska lång å. Där det finns flera hytter. Både nedströms finns det en ganska stor, vet jag om. Och det finns här uppströms också. Och nu kom de ju nerifrån och skulle uppströms. 2 stycken. Kanske var på väg hem. Eller så var de på väg ut och äta. Men de föder ju i juni. De parar sig någon gång i februari någon gång. Föder ungarna i juni. Sen är fjolårsungarna kvar 1 år. Så att det är liksom 3 generationer som bor. Sen flyttar de ut och sprider sig. Så att ja, vi vet ju inte om det är liksom om de är på väg hem ditåt eller bara på väg ut och äta. Men vi följer strömmen uppåt mot nästa hytt och ser om den där andra vi såg är på väg dit. Jag vaktar med att skjuta den för den kommer att trilla i vattnet. Den här sitter ju dumt till. Kommer att trilla i vattnet. Det ser vi. Jag kan skjuta den. Då kommer den att trilla i vattnet. Så jag hoppas att han glider så att vi kanske tar den. Jag ser om man går upp lite. Höra. Han sitter och putsar sig själv.
Se om han kommer nedström sen. Nej, fan som den där sjönk. Det är djupt här. Ja. Då händer det som man försöker undvika genom att släppa upp dem på land, att de sjunker. Jag tyckte att den satt bra så att det lutade att den skulle bli på plats där. Men ja, den rullade ner och tyvärr sjönk ganska snabbt. Ni såg den förra, den flöt. Den här sjönk. Det finns liksom ingen regel som jag har märkt att om man skjuter dem i kroppen eller i huvudet. Kanske att om man skjuter dem i huvudet att man inte punkar lungor och så vidare. Vet inte. Men vi gör så att vi åker hem och försöker fixa någon liten krok som vi kan sätta på någon stång eller pinne. Så vi kan fiska upp den här. Vi har ganska bra koll på var den ligger. Men det var djupt som skjutstödet ungefär. Så att, nu åker vi och fiskar. Nu kan ni ju rösta här nere. Tror ni jag kommer lyckas få upp även eller? Ja, ni som inte trodde på idén, ni fick rätt. Även om bäverkroken funkade, det är ju strömt här. Så att även om den sjönk så kanske den sjunker långsamt och försvinner iväg, tyvärr. Vi pratade ju om det innan att den satt ju åt i kanten här. Och då sköt vi inte för att just det här kan hända att den trillar ner i vattnet. Men så gick den upp lite längre. Här har vi ju blod. Så här är träffen här någonstans. Så att den nu åt. Men som den har väldigt, väldigt korta ben och är som liksom en cylinder nästan. Så är det väldigt lätt att de rullar ner i vattnet. Därför ska man ju som sagt undvika att skjuta dels i vattnet för att kan sjunka direkt. Eller släppa upp dem på land. Jag trodde faktiskt att ni ser det är ju förhållandevis platt här. Att den skulle bli kvar men det har ju hänt förut att man har fel och de har rullat ner i vattnet. Så att här har vi lite päls ligger också. Så att ja, det var ju dödande skott. Den var ju död i skottet så det var ju inget snack om det. Men tråkigt att gå miste om en bäver på det här sättet. Så att, surt. Men jag tänker att nu åker vi och hem och flår den bävern som blev på plats. Bra, då ska vi flå den här och ta vara på kraniet tänkte jag. Så att lägger man snitt runt benen så att man får som små strutar här. Och sen som vanligt lägger man ett snitt i mitten upp till skallen och ut på ja, vad heter det? Benen. Och
Och nu är det så här, man luras lite. Det krävs en vass kniv. Och sen så kommer det gå väldigt bra och snabbt hit. Tänker man, men det här går fort. Sen börjar jobbet på ryggen. Då sitter det verkligen. Då måste man skära hela tiden. Så jag brukar lägga ett snitt här där liksom pälsen alltså, övergår till ben runt här. Så märker man när man kommer ner dit när man flår. Sen är det bara att börja. Och det är liksom ingen större idé att dra. För att, mer än att man sätter i spänn. Men nu ser det ut att gå ganska snabbt det här. Och det gör det ju här. Men sen när vi kommer till ryggen. Då kommer arbetet att börja. Så. Nu brukar jag hänga upp den i benen. Så att man får att ramla åt rätt håll. Då kan man liksom dra i skinnet lite samtidigt som man flår. Om man tycker att ni ser det här har egentligen gått men här börjar det. Och nu måste man nu får man liksom skära små. Och här är det här är lätt att göra bort sig och skära hål. Eller att man får med jättemycket kött. Då har vi flott där. Som ni ser så tar det ju... Man tror att det går fort mot början. Sen ser man att det brukar hänga ihop med tålamodet tar slut. Då blir det mer och mer kött kvar och mer hål. Men vi har faktiskt lyckats ganska bra den här gången. Lite missar med att det är lite mycket. Men det får åtgärdas när skinnet bereds. Så nu brukar jag bara spola av det här så att blod och sånt försvinner. Så får det torka och sen viker man ihop det med skinnsida utåt och kött mot kött och lägger det i frysen och sen kan man skicka det till skinnberedaren. Och sen val av kula då. Som ni såg nu försökte vi skjuta bäver nummer 2 och nummer 1 lite längre upp på land så att de inte skulle trilla ner i vattnet och riskera att sjunka. Tyvärr sjönk ju en. Vi har skjutit med Echo Strike i 6,5 och det blir ju väldigt fina hål av den här. Men som ni ser, det är ju bara och inga ben som stoppar. Det är ju liksom bara en blob som lätt rullar ner. Men här har vi ingångshålet. Och det hittade jag faktiskt inte när jag flodde. Och sen har vi utgångshålet. Det är lite äckligt här med vom, men det är ett väldigt litet hål, vilket vi också såg när vi flodde den, att det här är det enda hålet som har blivit i skinnet. Så att det blir ett väldigt fint skinn det här. Så av den anledningen så valde jag Echo Strike för bra verkan i målet, så att säga, effekt, djuret blir på plats och lite att det förstör skinnet lite. Då var bävern flodd och är snart redo att skickas för beredning eller till beredning. Kul att ni har tittat. Hoppas ni fick med någonting. Vi fick ju med oss 1 av 2 bävrar hem. En fantastisk morgon. Värmen och solen är äntligen här. Tack för att ni har tittat. Hoppas vi ses snart igen.